sina sedvanliga svarta dräkter mot grönvita Hammarby. Här är Jonas Eriksson som är huvuddomare idag. Sigtunas Jonas Eriksson som ju är FIFA-domare också. Tillhör faktiskt den här topp 30-kategorin som får döma Champions League löpande från och med den här säsongen. En erfaren domare. Och Hammarby-supportrarna eldar på bra på sin sida också, även om AIK-klacken är mer gedigen och större i kraft av tabelläget, så är det ju så att för AIKs del så handlar det om att en seger här ger fortsatt guldläge i den allsvenska tabelltoppen. Men skulle det bli oavgjort idag, då är det plötsligt IFK Göteborg som har fått ett grepp om guldstriden. Och där nere i botten känner ni till det täta poängavstånden mellan Örgryte, Djurgården och Hammarby, där Hammarby som här startar med boll är sist i tabellen. Nu när vi startar den här säsongens allra sista Stockholms derbymatch. Hammarby med två nya spelare i startelvan jämfört med senast när de förlorade mot Halmstad. Fredu Söderberg, elvan som är uppe och stöter på AIK-försvaret där. Han är med sedan tidigare, men ny är Claudio som högerspringare. Och Igor Armas är tillbaka i mittförsvaret. Det här är Martin Mutumba. Stöter på Emil Johansson. Dooley Johnson tillbaka i AIK. Avstängt senast. Till Bojan Djordjic som kommer där ute. Men José Monteiro är före. Man ser i den här AIK-speluppbyggnaden hur de vågar spela sig ur trånga situationer. Och ett lag som befinner sig i toppen och slåss om en guldstrid. De har också det här självförtroendet. Tilltro till vad man håller på med. Att man vågar söka lösningar även i svåra situationer. Här har vi Flavio som ju togs in under säsongen, brassen Antonio Flavio som blev derbyhjälte mot Djurgården i förra derbyt för AIK, och han gjorde två mål. Se om han kan visa fortsatt derbyform den här eftermiddagen. Åbolo upp och skarvar som vanligt, men det blir en Hammarby-inspark av det här. Ivan Åbolo som ligger bakom 15 av 31 mål i AIK den här säsongen. 9 mål och 6 målgivande passningar har han gjort. Ja, det är ett fantastiskt facit och han är oerhört värdefull. Inte den enda vägen till AIK-mål, men många av dem går genom Åbolo i någon försvarig. AIK ska nog tacka utländska klubbarna som inte var beredda att betala för Åbolo i somras för att ha honom kvar i guldstriden i det närmaste avgörande för AIKs del. Och den här killen då som sparkar ut bollen, Daniel Örlund. 16 nollor har han hållit. Nära det allsvenska rekordet där som Johan Wieland satte förra året med 19 nollor. Succémålvakt den här säsongen. Och här kommer Flavio. Och här kommer Åbolo. Och här kommer matchens första hörna. Ett exempel på ett jättefint forwardspel. Touch Åbolo, och då vill det till att Flavio är med och läser vart de här toucharna kan dimpa ner och att man sedan söker kontakt med varandra därefter. Och en Björklund får sträcka på sig rejält. Många AIK är tätt in på Björklund i målet där. Får vi en ny hörna av det där, ja visst. Som slår hörnorna för AIK där ute. Så är lite irritation in i straffområdet. Ner hos Kristoffer Björklund. Han har med målvakten som står istället för skadade Rami Shama. Ortiz hörna. Djordjic. Här kan det bli farligt. Flavio. Kan Åbolo hinna den där, Montro? Och vi har ju på minnesbilden det som skedde för knappa månaden sedan, Jens, när AIK satte gasen i botten direkt mot Djurgården och tog över fullständigt från första stund. Och frågan är om vi får något liknande här idag.
förväntningarna inför matchen är egentligen att det är ungefär det styrkeförhållandet som skiljer de här två lagen. Nu tycker jag att Hammarby har plockat ihop det man har av erfarenhet och rutin och hårdhet och mental hårdhet, inte minst centralt på mittfältet, Traoré, Andreas Dahl tillsammans med Fredrik Söderström. Så det känns som att på vissa delar så är det här Hammarby-laget åtminstone rustat och ge AIK en rejäl match idag. Tom Åhlund, tränaren som kom in i början av september månad, har ännu inte på bänken fått uppleva en enda Hammarby-poäng. Fem segrar, eller fem förluster har blivit, en enda seger. Då var han inte på bänken, då var han själv sjuk. Så att det har varit tufft sedan Tom Åhlund tog över. Efter sparkade Tony Gustafsson. Och Brassen där som spelar blott sin fjärde match från start ute på högersidan, nummer 22. Björklund löser det där bra. Emil Johansson får tillbaka bollen där på ett bra sätt av Simon Helg. Emil Johansson. Och första Hammarby-hörna. Mycket fint samarbete mellan Simon Helg och Emil Johansson här i bild. Det fanns tre stycken löpningar inne i boxen också. Så där var Hammarby pigga att fylla på. Dessvärre kom inte Hammarbys del inlägget in dit. Andreas Dahl tar hand om de flesta av Hammarbys fasta situationer numera. Också den här. Simon Helg finns på en kort lösning. Ja, det blir trångt där inne. Undan från Bojan Djordjic till slut. Korkortis. Ja, det är bra spelat. Flavio har med sig Obolo. Och även Motumba på bortre sidan. Ett viktigt och nödvändigt hemjobb från Simon Helgs sida som vi tar på sin sträng. Sina bästa egenskaper i det defensiva spelet. Bra variant här för övrigt. Monteiro in i en fair duell med Daniel Örlund. Hade det funnits en där Hammarby gör nära till hans där, så hade det varit ett oväntat Hammarby-mål. Järbrand med frisparkslyftningen. Simon Helg som har gjort två mål den här säsongen. Motumba. Obolo. Har med sig Flavio där borta. Och så kommer Bojan Djordjic på utsidan också. Emil Johansson med en ny framstöt. Fredrik Söderberg stoppas. Hammarby svarar faktiskt upp här i början av matchinledningen med egentligen samma medicin som man hade förväntat sig att AIK skulle göra, nämligen en rätt så hög och aggressiv press på AIK-laget. Igor Armas och Ivan Obolo kommer ha en del tuffa höjddueller. Det fanns en tendens till det där också. Monteiro via Björklund. Andreas Dahls nickning går fel. Motumba, vad kan han göra? Martin Motumba. Trollgubben Motumba. Till Obolo. Ortiz. Motumba, tjusigt. Obolo. Emil Johansson undan. Flav.
Ojfeld. Med lyftningen bort mot Flavio. Och AIK får ett lite längre anfall nu som ni ser. Obolo. Han biter sig fast på offensiv plan Alba. Dooley Johnson. Riktigt de här spelvägarna bra pressat av de grönvita. Som i kraft av ett kryss idag. Om Hammarby skulle lyckas hålla det här resultatet matchen ut. Nu har det bara gått 10 minuter, men då är de tre bottenlagen Örgryte, Djurgården och Hammarby alla på samma poäng. Den intrikata bottenstriden också. Obolo. Mutumba. Dahl. Han med sig Claudio ute till höger. Traoré. Felix Söderström får en liten lucka. Har någon att spela då, eller kan han skjuta till och med Söderström där? Claudio. Brassen som fick komma in på kort varsel. Linus Hallenius magsjuk skulle ha spelat. Det skedde en förändring i samband med uppvärmningen här. Flavio jagar efter. Ser hur Björklund hanterar det här. Tränare i AIK den här säsongen. 34 år gammal. Har varit ungdomstränare i klubben sedan 10-talet år tillbaka. Vi gör sitt första år som allsvensk huvudtränare och vilken succé. Fält är långt framme. Här kommer Jordic. Obolo sticker in mot straffområdet. Flavio jagar mot Emil Johansson. Ja, det löser han riktigt bra, Emil. Titta här då! Vilken aktion utav lille smidige Simon Helg. Som har gjort en bra höst. Nummer 26 i Hammarby, vänsterspringare Simon Helg. Simon Hell som gjorde det senaste Hammarby-målet när de vann sin senaste hemmamatch mot Brommapojkarna med 1-0. Ja, det var en dyster höst för Hammarby på många sätt, men Simon Hell är ju den som har gått i motsatt riktning. Talangfull och teknisk och kvickspelare med massvis med potential. Också nu har nått en jämnhet i sina prestationer som har saknats tidigare. Mutumba. Jordic och Ortiz. Nils-Erik Johansson där ute. Ortiz. Avancerar lite grann då. Flavio kan komma in och utmana här. Inspark. Tycker du rätt småpigg match i ledningen då med två lag som Hammarby är långt ifrån initiativlösa utan verkligen vill vara med och ta del av den här matchen. Och en speciellt intressant match i matchen är Hammarbys vänsterkant mot AIKs högerkant. Vi har
skicklig Emil Johansson tillsammans med intressante Simon Helg som vill vara offensiv, och vi har Mutumba som vill gå väldigt offensivt med hjälp av Marcus Jonsson för AIKs del. Där har vi ett spel som kommer att kunna bölja fram och tillbaka och bjuda på en hel del, och hittills har den sidan gräset varit det som har nötts allra mest här långt. Och det var ju på den sidan som Djurgården blev utspelat i det förra derbyt mot AIK när Mutumba hade stor show där med Jan Tauer i Djurgården. Verkligen. När man rullar hem till Poppen Björklund så blir det i regel ett längre alternativ, för inga av backarna är bekväma nog att möta ett uppspel. När Örlund får bollen är alltid två stycken minst från backlinjen som gör sig spelbara. Ja, därför drar han iväg den. Det var en ganska hårt pressad. Söderström. Oifelt som ju är en gigant i AIK-försvaret. En av de stora anledningarna till att AIK har blivit så mycket tätare bakåt den här säsongen. Holländaren Jos Oifelt. Dulli Johnson. Ja, han hittar fram där. Det är okej det där. Och inne i mitten finns Obolo. Flavio mot Obolo. Viktigt, viktigt att Igor Armas beger sig iväg på en maxlöpning 10-15 meter. För han släpper Obolo för en sekund. Här, Obolo släpps iväg. Armas släpper blicken från honom och hoppas att det ska bli en offside för att sedan tvingas löpa i kapp. Hinna det. Och en helt avgörande försvarsnick från Armas sida. Igor Armas, mittback, ny den här säsongen ifrån Moldavien. Georgic tar sig fram och det inlägget är bra bort mot Mutumba som kan börja om här borta. Marcus Jonsson som har en bra högerfot. I vanliga fall. Precis. Framförallt är den bra på att slå in straffar. Han är ju klockren i straffskyttet den här killen Marcus Jonsson. 26 raka tävlingsmål på straffsparkar utan miss i Öster AIK. Där AIK också ett litet bonusvapen. Här är en helt enastående statistik. Det brukar alltid vara någon straff som där inte koncentrationen finns riktigt eller där en tuva vid stödjebenet släpper eller någon målvakt som gör någon fantastisk räddning. 25 raka är väldigt svårt. Och så är Fredrik Söderberg med. Han bröt in där brassen Claudio. Mutumba istället då. Dulli Johnson. Flavio. Och så sticker Obolo mot mål. Flavio mot Obolo. Armas undan. Och Traoré också undan. Georgic finns till vänster. Istället Hammarby och Andreas Dahl. Söderström. Simon Hell. Det finns ytor ute till vänster. Kan skjuta där och titta. Han kan skjuta, men det var missriktat den här gången. Det var via spelare så det är hörna. Vi såg det mot BP som sagt att han kan skjuta Simon Hell. Nu ordnar han fram en hörna. Eskilstuna-killen Simon Helg. Ja, det var från ett liknande läge mot, mot Brommapojkarna som han drog till i motsvarande första kryss. Det är absolut inte ett ofarligt läge. Återigen en kort hörna där man försöker locka ut åtminstone en AIK-spelare för att på så sätt få färre som kan försvaras in i straffområdet. Det är fyra stycken runt omkring Örlund. AIK vill inte ta dit för många. Mutumba, här kan det bli kontring, men han har inte så många med sig, han är ganska ensam.
Och just Helg jobbar föredömligt tillbaka. Och precis som han gjorde efter förra hörnan när också AIK lyckades få en kontring. Så får Hammarborg försöka titta över hur man har sin, så att säga, sköld för att kunna ta hand om en andra vågsboll som nickas ut. Linus Hallenius. Mm. Linus Hallenius, nyförvärvet från GIF Sundsvall, som skulle spelat alltså. Han var uppsatt i de papper vi fick precis före match här, men fick lämna sent återbud på grund av magproblematik. Åbolo, bra inläggsläge. Viktigt ingripande från Poppen. Kristoffer Björklund. Ja, bra gjort av Nils-Erik Johansson som visar prov på god teknik. Jorgic. Vi såg Hallenius. Man kan säga att Hammarby saknar en fyra spelare som skulle varit högaktuella för den här startelvan om de inte har varit borta på grund av skador och sjukdomsbekymmer. Dessutom så tappade man ju tre tongivande spelare från vårens startelva. Här är bra läge för Fredrik Söderberg. Får han med sig några spelare idag? Andreas Dahl försöker hjälpa till. Jag tror egentligen det där var det bästa alternativet att vänta i kappspelare, för det var Dahl som var ensam mot tre AIK-are. Söderström mot Traoré. Den är svår för Emil Johansson. Och det är värt att upprepa det att Hammarby alltså... Ja, man tappade ju Charlie Davis, den stora skyttekungen, och också mittfältet. Lolo Shanko och Mikkel Jensen. Tre spelare som har försvunnit under säsongen. Tittar ju på vad som försvann i fjol också, så det är inte så konstigt att Hammarby har gjort minst antal mål i allsvenskan. De har bara gjort 19 mål i den allsvenska fotbollen den här säsongen. Och det är verkligen i kontrast i förhållande till AIK som har lyckats behålla laget och till och med förstärka laget med Flavio under sommaren. Så på andra sidan tror jag till viss del med lånade pengar, så det är ett visst risktagande i den guldsatsningen, men så här långt så ser det ut och går riktigt bra. Emil Johansson jagar mot Ortiz. Simon Helg. Andreas Dahl. Claudio springer i djupet. Hamnar här ute istället hos Monteiro. Monteiro, Claudio. Smart liten knuff från Nils Johansson i momentet innan. Så när bollen kommer till Claudio är han ur balans. Järbrand, felpassning. Rakt i gapet på Dulli Johnson. Och då är det 4-4 situation här. Bojan Djordjic. Här kommer Flavio. Farligt, Flavio. Lite dålig första touch ifrån Flavio. Och då kan Hammarby bryta. Här är Järbrand som reder upp sitt eget tillställda problem. Felpass först, men sedan en klockren brytning. Alla Glenn Hussein. Just det. Elittackling i eget straffområde, känner vi igen, ja. Dulli Johnson. Flavio släpper till Nils-Erik Johansson. Snabbt inspel. Jorgic, Ortiz. Smånätt av AIK. Motumba, Marcus Jonsson. Jonssons lyftning är för lång. Men det är som en liten skillnad. Vi hade Hammarbyhörner som gav AIK-attacker. Här har vi en AIK-attack som blir till ytterligare en AIK-attack och till ytterligare en AIK-attack. Tack vare att det finns en sköld och en andra våg kvar bestående av mittfältare som är beredda att fånga upp utnickar som kan leda till motståndarattacker, men nu istället leder till eget bibehållet tryck. Den här toppstiden är utifrån det faktum att om det skulle bli så att det blir oavgjort i den här matchen, det är långt, långt kvar. Gjort, så ska det toppstiden se ut så här. Vi har Fredrik Söderberg som står här nere och plåstras om. Jag tror det är näsblod, så för tillfället är Hammarby en spelare mindre ute på planen. Problem med näsblod där nere uppenbarligen. Mm.
bör väl kunna vara tillbaka i spel snart. Stefan Johansson där nere. Välmeriterad domare som är fjärdedomare idag. Ja, det finns det bra kompetens vid sidan om också. För att Jonas Eriksson skulle dra en baksida på låret eller något sånt. Söderberg tillbaka i spel. Emil Johansson. Vad hittar han för lösning? Spela på, säger domaren Eriksson. Just Fredrik Söderberg. Jag måste säga att jag tycker det där är ett riktigt bra inlägg från Emil Johanssons sida. Det är den första ytan som är den attraktivaste att lägga in den där bollen i. Men Fredrik Söderberg reagerar inte i det här läget riktigt och försöker komma in framför Hojfeldt som är nästa mittback. Utan är där bakom istället och det är naturen att bollen kommer fram till honom. Traoré. Ja, vi sa det inledningsvis igen, så från Hammarby supporterhåll så har det grymtats enormt mycket sista tiden. Vi har inget anfallsspel, säger de. Finns det några tecken i positiv riktning hittills idag? Ja, så de är långt ifrån ute ur den här matchen och det finns en inställning i att i arbete matcha AIK, vilket Djurgården hade väldigt svårt att göra när det gäller inställningsbiten. Och anfallsmässigt inte alls så dumt, men det är ju när man kommer runt offensivt straffområde och att i där inne klarar av att skapa chanser. När Fredrik Söderberg är ute och möter inkast och själv slår inlägget så finns det nästan ingen där inne. Det är den befolkningen som Hammarby måste lyckas med också. Ett Liverpool i kris ställs mot regerande mästarna Manchester United. I Supersöndag är vi med live från Anfield Road. Direkt efter Stockholmsderbyt här på Kanal Plus. Matchstart om 2 timmar alltså. För den godbiten i Premier League-fotbollen. Till Supersöndag vi har. När vi närmar oss halvtimmen spelad utav det här ödesmättade derbyt mellan toppen och botten. Simon Häll jagar efter. Traoré. Andreas Dahl. Georgic tar över. Och får med sig en frispark där. Bojan Georgic som faktiskt ännu inte har gjort något allsvenskt mål i sin karriär. Han var ju sen allsvensk debutant förra året efter sina år som ungdomsproffs och ute i Europa också. Den här killen har gjort desto fler, Ivan Obolo. I de här lägena när Hammarby får fast en press så måste deras backlinje också lyfta upp laget. Nu är det ganska stort utrymme när den där andra bollen väl kommer förbi. Enas om pressen var inte delad. Spela på, säger domare Jonas Eriksson i båda de här situationerna. Det gör att vi får det här läget. Dooley Johnson springer ända där uppe. Titta, Dooley Johnson emot Järbrand. Nils-Erik Johansson. Lite dobbarna in i bollen, men Jonas Eriksson tycker det är okej. Okay. Ja, han släpper situation efter situation här nu. Och får upp derbykänslorna. Fredrik Söderberg jagar efter. Han är en jättehojfäll. Ja, visst är han. Ja, för den han löper bra och rätt där, Fredrik Söderberg. Men det hjälps inte mot hojfäll. Andreas Dahl testar skott. Och får med sig en hörna.
Jag tycker det här derbyt lever. Jag tycker Hammarby överraskar i förhållande till de förväntningar som jag hade inför det här derbyt. Och jag tror det är AIK som är det lag som är mest konfunderat för tillfället. Omställningsläget. Mutomba på bortre kanten här. Flavio mot tre Hammarbyare. Han får Mutomba på högersidan. Obolo släpar lite grann. Här kommer Obolo i mitten. Där ja, Ivan Obolo! Och matchens bästa möjlighet. Ja, visst är det det. Och det är för tredje gången som Hammarby släpper till en farlighet mot sig efter en egen hörna. Jättefint direkt löpt från Flavio. Örlund förser honom med bollen tidigt och så fyller både Mutomba och Obolo på i nästa skede. Här måste Hammarby se över hur man har sin andra våg, det vill säga de som ska plocka upp lösa bollar efter egna hörner. Ja, brassen Flavio visar prov på gott spelsinne emellanåt. Ett riktigt bra nyförvärv för AIK under sommaren. Väldigt skönt löpsteg. Skulle du inte vara beredd att hålla med om det, du som är friidrottare? Bland annat har du inte skönt på det. Han är bolltrygg också. Ja. Emil Johansson. Traoré. Söderström. Monteiro långt ut till höger som ett alternativ. Han är ganska ensam. Det är det som Arma söker också. Men då är Nils-Erik Johansson före. Djordjic. Och så är det dags för Flavio. Han är löpsteget, ni vet. Obolo jobbar i mitten för samma situation som tidigare. Flavio. Studsar upp. Mutomba. Ingen åtgärd. Det ska inte vara så heller. Vi tittar igen. Han sparkar höger foten i backen och snubblar till på egen hand. Jag tror inte ens Jonas Eriksson var nära. Och jag tror inte ens det var med meningen från Mutombas sida. Rinkeby. Betyder det där? Erby Rinkeby, han är ju därifrån. Han är född i Solna faktiskt, Martin Mutomba. Men är en riktig Rinkeby-kille och en stor stolthet där i Rinkeby som de följer hans spel i AIK. Väldigt bra löst av Dulli och Ortiz. Till slut hamnar det hos Djordjic, blåa skor. Erik Johansson försöker nå Djordjic igen, men Traoré nästan så blir hörna av det där. Ja, det blir inkast. Obolo Mutomba. Här kommer Mutomba i lite av ett favoritläge mot Armas. Starkt av Armas. Hörna AIK. Kommer ut. Ska dra in den där, inåtskruvat med vänstern. Han är bra slagen och tar det vägen då. Där kommer 1-0 till AIK. Det är Flavio. Derbyhjälten Flavio. Det var mot Djurgården. Nu gör han 1-0. AIKs assisterande tränare Svärd fälldes in i bilden. Det är han som ligger bakom de fasta situationerna och han lyckades den här gången. Ett zonande Hammarby-försvar står och tittar på när Hojfeldt kommer mäktigt högt
och kan sätta en touch på den här som leder bort till Flavio. Touchar ställer i regel försvar väldigt mycket. Flavio vet och förhoppningsvis hoppas han att bollen kommer att dyka ner vid bakre stolpen. Højfeldt, mästaren i huvudspelet. Flavios bredsida, delikat. Han är 1,93 Højfeldt, såg ut som 2,13 eller någonting. Ja. Holländaren som låg bakom det här målet på det sättet. Georgic har riktigt ont. Han ligger och kvider igen. Vi ser det framför domare Jonas Eriksson. In med läkarfolket direkt, ropar Jonas. Vi får se hur illa det är med Georgic här, som har haft en hel del skadeproblem de senaste åren. Direkt efter den här 1-0 fullträffen för AIK och Flavio. Nej, det såg inte bra ut. Nej. Foten får sig en rejäl törn. Vi ser hur han tar sig åt fotleden som det ser ut. Bojan Djordjic, 27-åringen som kom inför förra säsongen. Då missade han ju väldigt mycket på grund av skada. Han hade skadeproblem i början av den här säsongen också. Kommit igång mer och mer under den här säsongen och spelat det mesta på senare tid. Vi kan kolla in målet alldeles nyss så länge. Nej, jag tycker det är en väl avvägd hörna. Vi har ett Hammarby som sorterar ut sig för att täcka ytorna. Monteiro kryper in i ambitionen om att kunna hjälpa till, och när då touchen dyker upp i bakrytan och Flavio är där ensam så är jobbet enkelt. Men hörnan är fin och touchen från Højfeldt mäktig. Det innebär att AIK just nu återtar serieledaren för IFK Göteborg. En poäng för Göteborg som läget är just nu. Och då har AIK fortfarande avgörandet i egna händer om det skulle, om de skulle vinna det som återstår. Men då vet vi ju att nästa söndag så är det ju tuff slutuppgörelse mot IFK Göteborg borta. Och hur går det med Georgic då? Han, man kan nästan se hur han så gärna vill vara kvar på plan. Men att det kanske ändå blir svårt. För nu kommer Kenny Pavey och gör sig i ordning. Ja, när man ser den typen av situationer som när Georgic skadar sig här, så tror man ju mer eller mindre att man bryter benet. Och därför är det alltid farligt att tycka om situationerna. Det kan ju vara så att den smällen tar väldigt elakt på honom. Men det rör sig inte om någon styrkning eller om några ledband på den sättet, utan i större utsträckning som det såg ut som en smäll. Fortfarande viss osäkerhet hur det kommer bli där. Han vinkar utanför som vi ser. Och, ja. Ja, det är gränsfall uppenbarligen. Han vill så gärna fortsätta spela det här derbyt. Spelet fortgår som vi ser. Försöker faktiskt. Och visar upp krigarmentalitet från Belgrad. Det är där han är född för 27 år sedan. Bojan Djordjic. Vasalund som moderklubb här i Sverige. Och ni vet hur tidigt han försvann och åka till Manchester United och ungdomsproffsspel där. Kenny Pavey fortsätter och värmer i varje fall. Så helt bra kanske inte ändå med Bojan Djordjic. Flavio. Och Dobolo.
Marcus Jonsson den där. Ja, det gör han. Ortiz. Samarbetar med Dolly Johnson. Så har bara 5 minuter kvar av första halvleks ordinarie tid. Vi kan räkna med det tillägg efter den här Georgic-incidenten. En svårighet, som i det här fallet ett underläge. Hammarby har så här långt i 35 minuter varit riktigt bra med i den här derbymatchen. Det intressanta blir hur de reagerar på underläget, om det börjar sprida sig en oro, om de börjar bli mer och mer panik i sitt agerande. Om de klarar av att fortsätta spela som de spelade första 35, så kommer de ha en möjlighet att ta sig in i den här matchen. Det gäller för dem själva att de påminner sig om det. Georgis blåa som är framme. Där är de också. Bojan Djordjic. Får en liten eftersläng mot sig. Då kan han gå in i de duellerna. Då kan Kenneth Baby gå och sätta sig på bänken. Ja, det ser rätt bra ut där borta nu för Bojan. Söderström, där mittar han. Han studsar upp där på ett olyckligt sätt på en grästuva. Så det blir svårkontrollerad bollen för Fredrik Söderberg. Och Tom Åhlund på bänken har ännu inte vunnit någon match som huvudtränare i Hammarby när han har funnits vid bänken. Flavio. Bra balans. Mutomba. Fin kroppsfin. Ja, det gick det där. Mutomba! Mer och mer svart-gul bollkontakt i matchen. Armas vinner duellen mot Obolo. Bojan Djordjic. Nils-Erik Johansson till vänster. Här kommer lyft istället. Djordjic, nya försök. Vänder vi upp här. Nere hos Marcus Jonsson. Det är någon passningssekvens nu från AIKs sida som är uppe i närmare 20 passningar. Och det är ett område där egentligen Hammarby skulle kunna dominera, nämligen väldigt mycket centralt mittfält. Ortiz Dolly klarar av att spela sig ur alla tänkbara olika situationer. I Hammarbys plan när man gick in i den här matchen så skulle det vara omöjligt. Traoré, Dahl, Söderström skulle käka upp dem. De faller för djupt ner Hammarby med hela sitt lag och då låter de egentligen AIK kontrollera matchen på ett ställe och med spelare som inte borde få göra det. Markant bollinnehavsövertag nu för AIK. Söderberg. Ja, han kanske kan hitta på någonting här. Hojfeldt går in med en tuff tackling och det är frispark. Frispark Hammarby, ett ganska bra läge för Andreas Dahl. Som ju är självskriven i den där rollen numera efter att Lolo Shanko försvann.
i muren vill Donny Lörlund ha. Avståndet ser ni. Hur många Hammarby spelar i straffområdet? Ja, nu är de fem till antalet. Två strax utanför. Andreas Dahl och Felix Söderström i bollen. Lennart Johansson, en AIK-legendar, kan konstatera att bollinnehavet är 60-40. Krya på dig Lennart, står det på en skylt här uppe. Han är ju en riktigt stor AIK-are. Och vi hälsar detsamma apropå fysiskt tillstånd. Och två minuters stopptid rullar igång i detta nu. Och Lennart Johansson och vi andra kunde också konstatera att det var 60-40 i bollinnehav för AIK i första halvlek. En och en halv minut kvar alltså nu utav den första. Spelvändning för Hammarby. Hur fort går det då? Silva. Tuff tackling i ryggen. Den här gången var Jonas Eriksson tidigt med blicken och tittade och kunde se Per Erikssons knuff. I varje fall Per Karlsson. Just det. Och Hammarby spelar den där i ryggen. Nu har vi Traoré med halvminuten kvar. Armas till ingen alls. Ja, det är läge för dig, Jens, att sammanfatta den första halvleken. Ja, i 35 minuter en väldigt jämn match där AIK överraskar AIK med en hög press och får ut en hel del av den. Och spelmässigt tycker jag också är intressant så långt. AIK kontrollerar ju nu och tillåts kontrollera lite för mycket. Om Hammarby ska ta och snacka ihop sig i paus så vill det till att man plockar tillbaka den press man har. Att man ser till att komma med löpningar kring Freddy Söderberg. För bollinnehav och etablerat anfallsspel klarar man av att få. Men man klarar inte av att skapa vassa målchanser. Det behövs om den här matchen ska leva vidare. Och därför leder AIK med ett mål mot noll. Flavio målskytt i den första halvleken. Visst är det så, det är bra tryck på några stå, för nu känner givetvis AIK-fansen att det är fördel AIK igen i guldstriden, och detta på grund av i spelet. Vi blir en central spelare över och sen är vi obestämda då i sista fasen, både vad det gäller löpningar och passningar. Ett litet ok för oss det här att inte vara riktigt bestämda. För att ta poäng idag måste vi bli mer tydliga i sista tredjedelen då. Men vi ska försöka fortsätta på samma sätt då, att få tillbaks det här andra bollspelet. Tack så mycket. Då kör vi igång och full fart framåt direkt från Ivan Åboll och in på offensiv planhalva för AIK. Vi har en förändring i Hammarby-laget och det är att Carlos Gaite Modja, som gjorde allsvensk debut förra säsongen, han kommer in på planen istället för brassen Claudio da Silva. På högersidan alltså i Hammarby, in med unge 21-årige Carlos Gaite, som gör sin han har spelat fem matcher från start den här säsongen. Största utropstecknet var att han gjorde mål i sin allsvenska debut förra säsongen. Han går in på, som det ser ut, exakt samma plats som brassen spelade på tidigare. Det här är på motsatt sida. Här är han. Carlos Gaite Modja, som är skolad just i Hammarby TFF, talanglaget som vi pratade med Hasse Eskilsson om i pausen, de som nu har avancerat upp till division 1. Vann alltså division 2 och går upp till division 1 nu. Hammarbys talang då.
Erik Johansson. Per Karlsson. Frågan är hur hårt Hammarby försöker pressa nu. För att få tag i bollen. AIK fick ju mer och mer bollkontroll under slutdelen av första halvlek. Målskytten Flavio. Ivan Obolo. Det finns ju flera saker som talar för att AIK inte ska släppa in mål idag. Det ena är att de har hållit 16 nollor på 27 matcher. 16 nollor. Och under samma tidsperiod så har Hammarby 13 matcher där de inte har gjort mål. Alltså nolla framåt. Så målsnålast bakåt i Allsvenskan utan tvekan AIK. Och målsnålast framåt i Hammarby. Det är sådana saker som talar för att nej, det blir inget mål nere hos Örlund. Vi hade någon sån här match igår på Premier League-lördag. Tottenham mot Stoke. Där Tottenham var fantastiskt bra i första halvlek. Framförallt första 30 minuterna. Det var nästan bara en fråga om när det skulle bli mål. Så sedan så slutar matchen med att Stoke går och vinner den med 1-0. Så ibland så kan det ju hända såna här saker. Men jag håller med dig att för tillfället så är det här en match som AIK har som i en liten ask. Och just 1-0-segrar har AIK verkligen prenumererat på också den här säsongen. Vi får se om det stannar så den här matchen också. Vi har ju trots allt 40 minuter drygt att spela på ytterligare. Tumba mot Armas. Det skillnad på kroppshydda på de där två herrarna. Armas går in med tyngd. Bra gjort av den moldaviska mittbacken. Flavio istället. Plockas bort av Emil Johansson. Så ser ju stort intresse. AIK kommer visa vad det gäller anfallsfotboll också i och med att 1-0 är ett resultat som är väldigt gångbart för dem. Vi kan kolla på det sen när AIK har bollen. Jag tror de har gjort en liten justering. När de rullar i sin backlinje så är det egentligen bara Ortiz som kommer ner och möter. Och så knuffar man fram Duli och så sedan så försöker man i större utsträckning använda med en passning. Ta sig förbi flera pressande hammarbyare. Det sånt som man brukar använda sig av emellanåt när man vet att en motståndare säkert kommer att försöka sätta press på så att man istället flyttar upp och så tar man in mot Tumba och så har man Doli och så har man Obolo som man med en passning kan passera fem Hammarby-spelare med. Det är krångligt, fast det kommer några exempel snart ska jag. Vi kollar in det. Vi kan också konstatera att det nu är 340 allsvenska minuter sedan AIK senast släppte in mål. 340 allsvenska minuter sedan AIK senast släppte in mål. Det var Henrik Larsson för en månad sedan som gjorde mål på AIK senast. Snacka om täta bakåt. Örlund här och Hojfeldt där är ju två av de främsta anledningarna till att det ser ut så. Inte den nyinkomne. Upp mot Fredrik Söderberg.
så jagar Andreas Dahl där också på ett bra sätt. Och pressar AIK-försvaret lite. Det är sånt som krävs. Ja, att Hammarby vågar kliva fram och att Hammarby i de skedena man kliver fram och får bett på sin press också vågar flytta fram sin backlinje så inte den faller bak och bjuder på en jätteyta som AIK sen kan spela in på. Det är lite grann deras problem när de sätter in pressen. Obolo mot Armas. Och Motumba gör det bra, Armas. Riktigt bra mittbackspel. Traoré mot Fredde Söderberg. Kommer ut och täcker vägen för honom när Marcus Jonsson är borta är Ortiz. Och du berömde tidigare Hojfeldt på backlinjen som är en bidragande orsak till att AIKs nolla är så intakt. Ortiz utveckling till att inte bara vara en offensiv spelare utan också kunna spela den här balansrollen och försvarsspelet på ett alldeles förträffligt sätt. Den är en stor del till alla dessa nollor också. Jag tog till passning av Nils-Erik Johansson men han kan reda ut det själv där väl. Gajet och Andreas Dahl. Traoré. Monteiro. Söderström fanns i mitten. Istället hamnar vi här hos Flavio. Dulli Johnson löpning i mitten. Fortsätter springa, det är Flavio som har bollen. Och här kommer Martin Motumba. Motumba! Mål den här allsvenska säsongen sedan han kom tillbaka till AIK ifrån Väsby tillsammans med tränaren Mikael Stahl. Ivan Obolo spelat alla allsvenska matcher från start två år i rad. Status i AIK. Monteiro. Armas är svår passning. Får börja om här på Monteiro. Traoré. Söderström. Andreas Dahl. Hittar man luckor där, Dahl. Här borta på Emil Johansson. Simon Häll visar sig. Kompakt AIK och här kommer Motumba och det blir en 3-mot-3 situation nästintill. Bra jobbet av Emil Johansson. Jammarby. Söderström tacklas av Motumba. Vi har två anfallssekvenser Hammarby som håller på att leda till AIK-kontringar egentligen. Där Hammarby spelar passningar. Men ingen av passningarna är egentligen sådana som sårar motståndarna. Sådana som ställer frågor. Utan det blir väldigt mycket runt. Och man spelar ibland så man vinner 15 meter för att sen komma tillbaka 15 meter. Och så är man på status quo igen. Dilemmat när man inte har rörelsen, när man inte har modet. Och så möter man en motståndare som dessutom är väldigt väl organiserad som AIK. Andreas Dahl med frisparken. Ja, det är lite farligt där när Armas var högt uppe och det blir en hörna utav det. Igor Armas, 192 centimeter. Det är klart att han är farlig i luften. Absolut. Per Karlssons panna och gässa nådde högre vid det här tillfället. Annars fanns Armas bakom redo att ta hand om den bollen. Inget straffområde nu också Armas, men hörnan blir kort. Och här då studsar den på ett lurigt sätt. In mot Fredde Söderberg till att börja med.
Söderberg där igen. AIK spelar bort bollen på framgångsrikt sätt där. Hinner Flavio först. En bra jobb av Carlos Gaete. Som fastnar rakt på Bojan Djordjic. Och frispark för Djordjic. Ja, det blir galet för Gaetes del som är, löper hem jätteduktigt och vinner bollen. För att sedan när han har tre centrala Hammarbyar att spela väljer och dribblar själv. Och så sedan så vänder spelet åt andra hållet och Traoré tvingas till frispark. Hammarbybänken är inte helt nöjd med det beslutet. Obolo vinkar till Nils-Erik Johansson att slå gärna på mig och den kommer här. Traoré före. Andreas Dahl. Bojan Djordjic. Obolo. Bra på Traoré. Söderström. Andreas Dahl. Söderberg löper där framme men det är många AIK-are på plats. Söderberg, Carlos Gaete. Här kan det finnas öppningar. Söderberg och sen i mitten till Monteiro som missar bollen. Och där då. Vilket läge för Monteiro som helt missade bollen. När Hammarby för en gångs skull tog sig in i straffområdet. Och se Monteiro. Bara gjort ett allsvenskt mål på runt 70 allsvenska matcher. Carlos Gaete, kommer han loss där? Ja, det gör han faktiskt. Monteiro med den lyftningen. Och det är farligt igen, men det är mål! Det är 1-1! Det är kvitterat Hammarby! Simon Helg och kvitterat Hammarby med halvtimmen kvar att spela! Jag måste säga att jag visste uppriktigt sagt inte att Simon Helg kunde nicka. Men det var ganska mycket som jag inte visste om Simon Helg som han har plockat fram under den här hösten när det gäller hans fotbollsspelande. Och varför inte dyka upp i det här tillfället och sätta pannan till. Modigt in framför försvararen. Jag undrar om det inte är Marcus Jonssons panna som är absolut sist på den där bollen. Och i så fall ett självmål. Men Simon Helgs insats i den där situationen är ändå väldigt, väldigt viktig. Och här kommer ännu mer för Hammarby. Här kommer ännu mer. Fredrik Söderberg offside. Simon Helg igen. Precis när vi tittade på reprisbilderna så stormade han fram in på offensiv planhalva och ledde fram till Söderbergs läge som var offside dock, men inte med mycket. Ja, det där är en injektion i Hammarby. Han har blivit ordinarie först under andra halvan av säsongen. 26an Simon Helg från IFK Eskilstuna. Kom redan 2007 till Hammarby faktiskt som 17-åring. Men nu har han fått sitt genombrott som 19-åring. Och full fart på Hammarby plötsligt. Och hela läktaren där bakom vaknar till också bakom Örlund. Och lite chockartat kan man tänka sig för AIK att få det här emot sig. Det här sätter ju spår i guldstriden och i bottenstriden. Och byter på gång. Nu kommer brassen Rafael in istället för Fredrik Söderberg. Forwardsbyte alltså i Hammarby. Här är Monteiros inlägg som leder fram till en duell där Helg går upp och duellerar med Marcus Jonsson. Och Marcus Jonsson är siste man och skarvar bollen förbi en Örlund som möjligtvis hade kunnat gått ut och agera på duellen. Men den nicken har han inte en chans på. Monteiro för övrigt med upprinnelsen till hörnan och delaktig med sin löpning. Fler sådana löpningar runt omkring Hammarbys offensiva forward så att välkomnas från deras sida. Hammarby gör alltså sitt andra byte i matchen. Nummer 19, Rafael Brassen, kommer in för 12:e gången den här säsongen. Thank you.
också het. Det är ett nytt Hammarby de senaste 5 minuterna. Fullproppat nu med derbyadrenalin. Det sjungs rejält i bägge klackar. Här kommer Söderström. Felix Söderström. Och Traoré. Och Söderström igen, och så krockar de nästan. De heta Hammarby-spelarna. Och vilken tändning på Söderström som viftar och gestikulerar åt både medspelare och motspelare som det ser ut. Framförallt var han irriterad på Rafael Brassa som stod i vägen för honom. Titta toppstriden nu. Just nu har alltså IFK Göteborg ledningen före AIK. Och i bottenstriden, 3 lag på samma poäng där nere, har ni hört, med 2 omgångar kvar. Hammarby, Örgryte, Djurgården. Bara målskillnaden skiljer de där 3 åt. Men det är halvtimmen kvar att spela, lite knappt. Flavio. Det är inspark för Hammarby. Korrekt. Vi spekulerar lite när det gäller toppstriden om det här skulle stå sig. Det är långt kvar, men apropå den tabellen ni såg. Om vi då skulle utgå från att AIK och Göteborg vinner sina matcher här tisdag och onsdag. Göteborg möter Halmstad hemma och AIK möter Örebro hemma. Inför avslutningsmatchen då så skulle det räcka med oavgjort för Göteborg för att ta guldet. AIK måste alltså vinna. AIK måste vinna avslutningsmatchen i Göteborg, och det är ju väldigt tufft med tanke på deras hemmastyrka IFK. Men det är en vandring dit. Vi har 2 matcher ytterligare i veckan också, så en halvtimme kvar här. Ja, det är häftigt spännande i vilket fall. Flavio. Erik Johansson kommer nästan förbi. Dodi Johnson. Järbrand är högt uppe. Korkortis. Ja, hårt uppvaktad. Andreas Dahl. Andreas Dahl hittar Carlos Gaite. Tillbaka till Dahl. Kan han skjuta där, Andreas Dahl? Ja, visst kan han det. Och returen är löst. Men han håller den till slut, Örlund. Returen var lös under en kort sekvens. Jag tror det är första gången som Järbrandt har vågat kliva framför Åbol och blir den som startar den här attacken. Andreas Dahl vid 2 tillfällen om får han möjlighet att skjuta. Inte riktigt träff, och inte riktigt träff från Rafaels sida heller. Korrekt dock att gå på den här returen. Bollen är fri, inga fingrar på den. Och här på väg att säga när Örlund just fick några där. Vilken dramatik i topp och botten. Välkomna till Kanal Plus och avgörandet. Nu kan vi verkligen trumma på med just den rubriken, för det är vad det handlar om under avslutningen av den här matchen. Ivan Åbolo springer sig fri och nickar. En hand upp från Poppen Björklunds sida, inte bara tummen upp från Åbolo. Björklund menar till sitt försvar att jag borde gått ut och agerat på den här bollen, och det är jag beredd att hålla med om. Ja, för det där kunde gått riktigt illa för honom. För Björklund. Han var precis på mellanhanden. Åbolo nära ett 10:e mål den här allsvenska säsongen. Här är igen Åbolo med sig Flavio. Många Hammarbyare på plats. Flavio. Kan han se fram där ändå? Flavio! Titta på det där! Vilken briljant genomdribbling av Flavio, och det fattas bara någon decimeter för att han precis som mot Djurgården återigen ska bli 2-målsskytt i ett derby. Fantastiskt fint flyt i den här löpningen. Jag tycker han väljer rätt beslut också, lägga den i bortre hörnet, det hörn som Poppen Björklund är på väg ifrån, men lite gärna för mycket fot och lite för mycket utanför. Tänk om han har gjort 2 derbymål igen, precis som för knappa månader sedan mot Djurgården. Simon Helg jagar. Ja,
Guerreiro som fortsätter springa i djupled. Det behövs. Här kommer Carlos Gaite. Teiro finns framför mål, det finns Rafael också. Och Tiss är det som tar undan. Bra gjort. Bojan Djordjic. Martin Mutumba. Många AIK är med nu. Till exempel Ivan Obolo som kan gå in och utmana. Mutumba i djupet. Där borta finns också Marcus Jonsson. Högt uppe. Vi kan tänka oss att nu kommer det byta här, nu kommer Kenny Payne in också för sista instruktionen utav Mikael Stare. Vi kan tänka oss nu att AIK kanske allra mest angelägna att ta en seger. För de vill så gärna behålla greppet i tabellen och eventuellt då kunna räcka med ett kryss mot Göteborg i sista matchen. Medan Hammarby på något sätt kanske tycker att en poäng inte så tokigt att få med sig från den här matchen. Martin Mutumba var på väg ut, men de skiftar vem som ska gå ut. Utan det blir Bojan Djordjic som lämnar det bytet som nästan var på gång i slutet av första halvlek. Pave in, Djordjic ut. En mer speedig spelare in, massvis med löpvilja, energi. Medan man förlorar lite grann lurighet, som jag tycker Bojan Djordjic kan stå för. Kenny Pavey, han är ju riktig, han är ju som en derby-karaktär på honom. Ja. Just nu så har ju Hammarby svarat upp på ett otroligt bra sätt och visat att det är inte bara AIK som jagar någonting viktigt idag, nämligen en guldstrid, utan de jagar en livlina, och en poäng i den här matchen är en livlina för Hammarby. Rafael! Det känns lite som en injektion sen brassen kom in. Han har kommit in i en bra period också i Hammarby här. Ja, jag tycker det var som att pumpa en adrenalinspruta in i samtliga Hammarby-spelare när den här halvchansen dyker upp med Monteiro. Det var som att det bara slog gnister om dem och de förstod att det här är inte en hopplös affär det här. Jag såg Bojan Djordjic där på bänken också, såg inte helt nöjd ut. Han som krigade sig kvar i matchen efter att ha fått en smäll i första halvlek. Martin Mutumba. Han är väldigt långt ute nu. Möter Carlos Gaite. Understöd Monteiro. Ortiz. Dooley Johnson, kan han skjuta. Inspel istället. Bra gjort av Flavio. Lyftning Marcus Jonsson. Och styrning från Obolo. Returen i mål! Kenny Pavey som kommer in precis efter bara en minut så gör han målet. Fyra, fem, kanske sex svartgula tröjor in i offensivt straffområde där inlägget kommer. Obolo får en tå på det. Poppen Björklund gör sitt bästa. Men Pavey i situationen där, inte offside. Emil Johansson nedanför är först framme på returen. Armas hinner inte dit. Poppen kan inte göra någonting. Pavey är jättebra i KI i det här läget. Väldigt viktigt det där, om man pratar om offside-regler just, att titta på vart är Kenny Pavey när Obolos skott kommer. Och då är det faktiskt så att Emil Johansson, så vitt jag såg det, befinner sig i linje eller lite gärna nedanför till och med. Så det ska inte behöva vara några sådana diskussioner kring det där målet. Ja, du sa det Jens, att här får de in en annan karaktär. Verkligen krigade in det här 2-1 målet, Kenny Pavey, som därmed gör sitt tredje mål den här säsongen. Han har ju missat en hel del på grund av mycket knäproblem. Men gör alltid en insats med högt energipåslag och adrenalin när han spelar. Ja, verkligen. Det är en derbykaraktär. Svara ytterligare en gång. Det här var ju efter en god Hammarby-period som det här målet kom. Järbrand upp och så är det farligt. Traoré där och det är så nära! Traoré där framme, det blir en hörna utav det där. Här är Ivan Obolo som lyckas maga ut den här bollen ur straffområdet, eller på sig, åtminstone utanför målets räckvidd. Nära, nära, nära ett självmål.
den här derbymatchen lever nu verkligen. Efter att vi trodde att den kanske hade gått i stå lite grann. Andreas Dahl. Och titta där då, Söderström. Fick inte riktigt bollen på rätt sätt. Helg. Emil Johansson. Jag har ju sett omställningar tidigare. Han blir farliga för AIK. Och Martin Mutumba. Här kommer en varning på Carlos Gaita. För den knuffen i ryggen på Mutumba. Ja, det förhindrar ju en farlig AIK-attack. Jag tror faktiskt inte det var meningen från Gaitas sida. Å andra sidan har han nog ingenting emot att kroka upp Mutumba där. För det var inte många grönvita spelare nedanför i den situationen. Snubbla nästan själv där som ledde fram till att han ramlade in i Mutumba. Sista kvarten, det kommer också publiken indikera, för det är precis det de behöver göra. Just nu är Hammarby återigen sist i den allsvenska tabellen medan AIK är etta. Monteiro. Mutumba gör ett stort jobb. Spelar på, säger domare Jonas Eriksson. Som att ta den vägen där borta är Carlos Gaita. Ja, han vinner den duellen, men Nörlund är också på plats. Jag tittar på målet igen och då ser vi att Päivi är offside i den här situationen, men det är inte det som betyder någonting, utan det som betyder det är när Obolo får foten på bollen. Det är Obolo, är inte offside när inlägget slås och nu blir det mål på att andra hållet. Ja, för här är Ivan Obolo ett jätteläge att avgöra! Ivan Obolo är så nära att definitivt avgöra den här matchen. När vi pratar om det mål som ju också mycket väl kan bli avgörande. Den offside-situationen ska återkomma till det. Så här nära var Obolo. Och det var den där decimetern och det var så här det såg ut innan. En plötslig brytning från AIK. Bra, Duli och snabbt snappa upp en Fredrik Söderström som inte ser sig om och den vägen ger Obolo den här chansen. Och tillbaka till det viktiga resonemanget kring målet. För det är alltså offside-regelns utveckling på senare år. Det är det vi pratar om. Där det handlar om huruvida spelare påverkar eller inte. Ja, när inlägget slås så ska man se om Obolo är offside. Det är han inte. När Obolo skjuter mot mål, då ska man titta på i det läget. Är Kenny Päivi offside? Det var han inte. Med andra ordet, korrekt. Det är att det är en ny situation, bedömer man. Ja, det är två olika situationer. Monteiro. Monteiro har fått sin smäll. Vi tittar på den duellen med Martin Mutumba. Varje sånt här litet avbrott är ett tillfälle för lagen att snacka samman sig samtidigt som vi tittar på målet. Det gör vi. Och 1-0 fullträffen från Flavio. Och sen 1-1 Simon Helg med halvtimmen kvar. Sen tog det 10 minuter innan Päivis 2-1 mål kom. Pickt upp och snappar upp en retur från Kristoffer Björklund. Det enda man kan diskutera där som är det luriga med den nya offside-regeln, det är att han är offside i första läget. Drar han nytta av det i nästa situation? Det är ju där som ibland kan bli en bedömningssak, men i det här fallet tog det inte vara rådande och tvivel om att det anses som en ny situation. Det är en helt ny situation. Viktigt att reda ut de bitarna förstås. Nu när det är
kvarten kvar att spela. Emil Johansson stormar verkligen fram. Men det är inkast för AIK. Även det en bedömning som såg ut att vara riktig från bollen. Mest av allt att döma var utanför linjen innan tacklingen kom in. Sista bytet på väg i Hammarby. Vi ser Slutro på väg in. Lado Slutro. En av de här som kom under sommaren efter att Hammarby fått en del spelarförluster. Han kom från Huskvarna då i division 1 i somras där han gjorde succé i ettan. Och har, gör nu sin sjunde match på plan för Hammarby när han ersätter Christian Traoré. En mer offensiv spelare än Traoré. Absolut, och det man kan göra då är att man kan sätta Slutro på kanten till höger där Gaete har spelat samtidigt som vi ser Rami Shabans fina mössa. Och flytta in Gaete centralt i planen där han med sin kreativitet kan bidra. Flavio. Ja, det är bra gjort. Martin Mutumba. Inlägget är sämre. Ytor finns här nu. Carlos Gaete. Till höger kommer en nyinkomne Slutro. Här är han Slutro, 27-an. Simon Helg. Kan han skjuta där Helg? Det kan han, det vet vi. Den här gången gick det inte. Ja, självförtroende har han i varje fall fått med råge på sistone. Ja, då är vi tillbaka i det läget att om det här står sig och AIK Göteborg programenligt, får vi säga det, tisdag och onsdag vinner sina hemmamatcher. Så är det alltså så att vi får en avgörande guldmatch på söndag om en vecka. Där det räcker med kryss för AIK om resultaten fortsätter gå så att de vinner i nästa runda. Det är oerhört raffinerande. Både på topp och botten. Jag vet inte gått att skriva just mycket mer spännande manus än så här. 10 kvar. Ordinarie tid. Ja, vi behöver få tillbaka den poäng de hade. Det är känslan nere i botten. Och spelar vill ha hans, och så blir det också bedömt. Och brassen Rafael. Han står ju rätt bra till där Jonas Eriksson. Och precis kan han bedöma den där situationen till och med bättre än vad den där prisen visar. Ja, det såg inte klockrent ut. Nej, Rafael klagade ju andra sidan inte dess mer som den skuxade upp. Mikael Andersson såg ni i bilden avgående vd:n. Som pratade med och om i pausen. Han har blivit med det. Söderström. T-
tar hand om det inkastet snabbt också efter att ha sökt Rafael. Bra läge, bra situation. Emil Johansson dessutom duktig vänsterfot. 10 minuter kvar av matchen. Fyll på med så mycket folk som möjligt, men där var det inte en spelare. En sent inkommande Slutro var enda alternativet. Ja, snygg manöver av Carlos Gaete som kommer in i straffområdet här också. Och där ute finns ingen annan än möjligtvis Fredrik Söderström som inte är inne dit. Men en segt arbetande, hårt arbetande Ortiz som inte gav tapp i den situationen utan fortsatte hela vägen. Mer Hammarby. Och Söderström. ...23 884 tyckte jag så glimta förbi där publiksiffran som är bra. Ska titta vad den hamnar i statistiken över årets bästa publiksiffror. Samtidigt som vi får den frisparken där. I AIK också. Och Slutro kommer här. Här kommer bytet att åtgärdas. Det verkar som Martin Mutumba ska gå ut. Den här gången ska nu. Han var ju på väg ut även tidigare. Nu Daniel Kärnström in och Martin Mutumba ut. Veteranen Kärnström, 35 år gammal. Det handlar i första hand om var för AIKs del om att ta med sig de 3 poäng man tillfället besitter, och då är ett sätt att balansera upp laget och ta in Kärnström som är mer defensivt inriktad spelare och ut mot Tumbas offensiva kvalitet. Slutro försöker hitta fram till Rafael. 5 minuter att jobba på för Hammarby om de ska lyckas ändra på det här. Och så är det Obolo. I mitten finns Dooley Johnson, Ivan Obolo. Vi stormade fram på högersidan. Och nu är det många Hammarby åt andra håll om de kan vända snabbt. Till exempel Rafael. Jag vet inte hur många gånger som Ortiz har varit den som har stoppat vägen för såna här omställningar där Hammarby har kontringar på väg, men nummer 5 i AIK kommer i vägen med en tå eller fot. Vilken arbetskapacitet. Rafael till här då, Söderström. Det är väldigt trångt där inne, Söderström. Slutro hinner väl inte den där. Publiken, sa vi, ja, det är den näst bästa publiksiffran den här säsongen. Det är bara AIK-Djurgården-derbyt senast som var mer publik än så här. 26 000 lite drygt var ju då. Nu är det en bit över 23, alltså näst bästa siffran i hela allsvenskan. Får vi ta som ett egentligen en ännu bättre publiksiffra än vad det egentligen är, med tanke på att det är en 12.30 match, vilket brukar vara rätt så svåra matcher att dra publik till. Söderström. Teira har oturen att få huvudet i kläm igen. Söderström. Han känner likadant. Finns det några jag kan spela, tänker han. Och här kommer i alla fall Järbrand då. Och så Ortiz. Som är bombsäker.
Ja, många av de spelare som spelar i den rollen och som är så bombsäkra på defensiven, de brukar ju i regel kanske inte då ha så bländande offensiv eller ett riktigt skickligt passningsspel eller en fantastisk spelförståelse. Men de delarna har han ju också, vilket gör att han i de här allsvenska sammanhangen framstår som en spelare av absolut bästa klass. Vinstmark för Hammarby. Han går fram och pressar lite nu då. Framgångsrikt. Ortiz samlar upp. Kärnström. Nils-Erik Johansson. Monteiro får inte riktigt kontroll på bollen. Mycket tilläggstid kommer vi få, det är en viktig fråga också nu med 2 minuter till 90. Nils-Erik Johansson. Slut drar emot sig och får inkastet emot sig. Alla Hammarby-spelare på egen planhalva än så länge och då är det svårt att förändra någonting. Se om det kan komma en lyftning här nu. Armas. Johansson, Armas. Inlägg där man kan, som nu, lyfta in massvis med folk i boxen. Från Emil Johansson till Carlos Gaeto, och där ligger bollen fri för en stund. Och Hammarpubliken skriker på domare Jonas Eriksson. Stuttar den upp på någon hand eller någonting? Ska se. Ja, det var det de indikerade. Från domare Jonas Eriksson där. Slutro. Man ser vad en situation med 5 stycken Hammarbyare in i boxen, ett inlägg in, kan ge även mot ett lag som är duktiga på att försvara sig som AIK. 3 minuter stopptid startar nu. Ja, och det här 2-1-målet som Kenny Pavey gjorde, det kan ju visa sig vara ett indirekt guldmål för AIK så småningom och ett uråkningsmål för Hammarby. Så viktigt kan det målet vara. Saldot får vi senare. 1 vecka kvar av Allsvenskan. Det är inte slut än ikväll eller i eftermiddag. Här kommer Rafael. Avslutet är forcerat. Utan Hammarby-tack, eller ska AIK ytterligare befästa sitt guldläge? Tom Åhlund fortfarande utan seger vid Hammarby-bänken. Han har haft det tufft sedan han tillträdde i september månad. Flavio får med sig frisparken där med minuten kvar att spela. Och chanserna minimeras för Hammarby att få med sig en poäng. Lyftning mot Uli Johnson. Så
kan bara hålla i bollen där nere mot Monteiro. Kan Hammarbyarna göra någonting åt saken? Monteiro försöker. Inkast AIK. 40 sekunder kvar att spela. Och full fart på AIK-publiken nu. Där borta som vädrar guld. Det första SM-guldet för AIK sen 1998, om det skulle bli så. Obolo, Hammarby får inte riktigt tag i bollen. Kan de räcka iväg den här? Nej, det finns för lite Hammarbyare där uppe. Och AIK kommer att vinna den här matchen. Om det inte kommer en sista attack nu. Emil Johansson. Nej, missförstånd. Simon Hell bara försvann ifrån honom. Hammarby är sist. AIK leder allsvenskan. AIK har vunnit alla derbyn den här säsongen. Ett väldigt spännande och faktiskt väldigt händelserikt derby där Hammarby hotar AIK mer än vad jag trodde att de skulle klara av. Hammarby har inte längre i egna händer, men man gjorde mål idag och man skapade ett par chanser som gör att de förhoppningsvis kan plocka med sig det. AIK har det fortfarande och Ortiz är man of the match i min bok i varje fall. Nu ska vi prata med en vinnartränare. Så är det i AIK alltså, Mikael Stare, berätta om dina direkta tankar just nu. Att jag är jävligt glad. För segern eller för hur ni spelar? Framförallt för segern. I sånt här läge nu så handlar det bara om poängen. Det är bara bonus man spelar bra. Så att 3 poäng, fantastiskt skönt. Vad tar du med dig rent spelmässigt från 2 avslutande matcherna härifrån? Det får jag analysera efteråt. Grattis. Tack. Mycket känslor just nu. Så tack, härligt. Så är det, vi ska se om vi kan få Tom Ålund också. Han är väl i krokarna där ute igen, och vi får väl återkomma då med ett kort snack. Han kommer hit en stund.